Här är tittarnas topp 8 max. På åttonde plats kommer den eminente lyxshake choklad. Va? Sjunde plats, en standard friskoburgare. Mm-hmm. Oh. Sjätte plats, cheeseburgare. Ja. På femte plats kommer cheese bacon. Okej, fjärde plats, crispy nuggets. De är jävligt nice. Jag blir bara lite irriterad. Jag älskar Max, men crispy nuggets. Ja. Det är veggie nuggets. Ja. Säg bara veggie nuggets, man vet vad det är. Tredje plats, originalburgare. Ja. Vad är skillnaden mellan en originalburgare och ett friskomål? Jag vet inte. Silvermedaljen går till crispy fries. Okej, och på första platsen, den som går guldmedaljen enligt tittarna, är chicken nuggets. Jennifer, vad är din favoritprodukt på Max? Det är lyxshake i choklad. Vadå? Saga! Och jag gillar den här crispy chicken. Vad tycker du om namnet på crispy chicken? Det är en hamburgare. Vänta, så det finns en hamburgare som heter crispy chicken. Ja, visst gör det. Ja. När det är crispy nuggets, då är det veggie. Det här är jätte... Men den du har valt finns inte. Nu kör vi nästa. Felix, vad beställer man på Max? Friskoburgare. Jonathan, vad tycker du är godast på Max? Veggie nuggets. Lyx shake choklad versus chicken nuggets. Låt oss testa igång. Den var riktigt god. Jag har gjort mitt beslut. Jag har gjort mitt beslut. Emil, är ditt beslut beslutat? Mitt beslut är förbeslutat. Den som jag väljer att lägga min röst på är chicken nugget. Alltså, jag tycker lyxshaken är för söt. Det är för mycket socker. Jag blir så här, åh gud. Jag väljer då alltså lyxshaken. Nej. Tänk på nu att du gör inte mig besviken. Du gör inte bara mig besviken, utan du gör även Jennifer besviken, för det här var hennes favorit. Har vi någonsin brytt oss om Jennifer? Nuggeten då? Friskoburgaren mot crispy fries. Förlåt, ifall du vill prata. Ja, det vill jag. Det här är då alltså andra platsen och er näst sämsta favorit. Det var bra sagt. Ja! Är det här någons favorit? Nej. Friskoburgaren. Jo. Vem? Men det gick inte så bra när vi intervjuade folk där. För att du tar inte in vad någon säger. Nej, men jag vill prata om crispy nugget. Felix älskar friskoburgaren, men vi får se hur långt det räcker. Men det är så jävla äckligt just att man bara lägger på bordet. Jag måste komma med lite kritik. Så ni ser här, så är det sallad på min burgare. Hur kom den dit? Jag tror att vi har kommit fram till ett resultat. Det finns en sak inom mig som gör att det här testet blir såklart. Jag gillar inte bacon så mycket. Så jag väljer crispy fries. Mitt val är såklart. Jag väljer friskoburgaren. Här har vi minimalism. Folk som kan se det fina i någonting simpelt. Här har vi det kapitalistiska samhället. Här nöjer man sig inte med det Gud gav oss. Det blir crispy fries! Nej! Originalburgare versus cheeseburgare. Det ska bli intressant att prova originalburgare. Jag tror jag aldrig har ätit dem förr. Va? De är väldigt lika varandra. Father and son. Men jag vill typ inte ens äta den lilla, för den ser så gullig ut. Jag har fått en connection till den nu. Jag älskar den. Den var god. Tackar. Ska smaka på mitt barn nu. En liten tugga av sitt barn. Har ingen död av. Den var god. Det är dags att utse en vinnare. Den tycker jag var bäst. Victor, hålla med dig. Egentligen, du behöver inte svara alltså. Det här svänger långt. Det här är ändå vidare. Här har vi crispy nuggets och cheese bacon. Jonathan gillade den där. Han sa dock veggie nuggets. Han är precis som jag, väldigt förvirrad. Nu gör vi det här. Cheese and bacon. Det är tomat och sånt. Howdy, howdy, cheese and bacon. Jag vill höra krispet. Ja, det var krispigt. Det är tyvärr, alltså när det kommer till bacon, jag vill inte ha bacon på mina burgare.
Vilket gör så att jag måste rösta på Crispy Nugget. Den är crispy och den är nugget. Den har ett förvirrande namn. Ja. Men den har inte en förvirrande smak. Den här nuggeten, den är fan en av de godaste nuggetsen jag har smakat i hela mitt jävla liv alltså. Jag håller med. Vilken var din favorit, Börje? Jag fick aldrig säga någonting. Nej. Men jag hejar på Crispy Nuggets. Vet du vad det känns? Du vill inte ha en sån här med den. Jag vill. Min favorit var milkshaken. Ja, den åkte ut direkt. Va? Ja. Men den pommes då? Pommes. Pommes då. Men du är inte glad. Nej, jag är inte glad. Vilken heter du på? Frisco. Ja, den åkte ut. Varför låter vi dem göra det här testet? De vet ju ingenting. Jag röstar väl på originalbörjan nu, för den är så lik fisk om man kan komma. Jag hejade på Crispy Nuggets. Ja, och du borde ju vara skitglad, för den har gått vidare. Wow! Ja. Skara på originalburgaren. Deras original recept ändrar från 1800. Jag tror jag börjar med Jag tyckte den här var jättegod första gången åt den. Jag tycker den här var jättegod första gången åt den. Men sen har det hänt någonting. Jag har nämligen ätit Crispy Nuggets. Och i förhållande till Crispy Nuggets så tycker jag att det här smakar lite sämre nu, vilket gör att jag lägger min röst på original. Jag har hört allting du säger, Victor, men det handlar inte om vad vi har ätit innan och efter. Det handlar om de här två mot varandra. Jag väljer Chicken Nugget. Victor. Emil. Joel. Jag är besviken på en av er. Och jag är stolt över en. Det är Victor som jag håller med. Ja! Nu är det dags för den andra semifinalen och vi har Crispy Nuggets. Och Crispy Fry! Och nu har de sex. Vi börjar med näve Crispy Fry. Jag tror ändå jag tycker den vanliga chicken nuggeten är godare än Crispy Nuggeten. Jag tycker... Vad har hänt, Joel? Crispy Nugget väljer jag. Jag väljer nuggeten. Det är final. Woohoo! Det var faktiskt... Crispy Nuggets. Var det Crispy Nuggets? Ja. Är de i final? Ja, Chicken wow. Nuggets åkte ut. Shit. Ja, Jennifer. Ja. Final. Ja. Pommes åkte ut. Pommes åkte ut mot Crispy Nuggets. De är sjuka i huvudet. Crispy Nuggets tror jag vinner. Jag sa innan att jag är på original. Och är kvar vid original. Vilken tror du vinner? Original. Du tror den kommer vinna? 100%. Vilken heter du på? Jag är på Crispy Nuggets. Den har faktiskt gått till final. Wow. Det har blivit dags för finalen. Ni har väntat, vi har levererat. Den vegetariska Crispy Nuggets som möter originalburgaren. Bara att de här har tagits hela vägen har jag upprört många i kommentarsfältet, tror jag. Vi gör det ju inte för tittarna. Vi gör det ju för vetenskapen. Vi gör det för Jonathan. Och Jonathan. Den har fortfarande crispen kvar. Det måste den ha. Det är dags att ta in andra. Vi har alla samlat här idag för att ta reda på vem som är den godaste produkten. Ja, vem av produkterna? Jag ser dem som personer. Idag har vi kommit fram till originalburgaren och Crispy Nuggets. Innan vi säger vem som vinner så tycker jag att ni kanske ska prenumerera på den här kanalen. Det är dags för ett resultat. Den vi gillade mest är... Originalburgaren! Va? Va? Jag är ledsen, originalburgaren är vinnaren! Såklart! Har ni doppat det blev? Nej, det får vi inte. Vi har ätit dem torrt! Ja, men du är ju såklart som fan att den förlorar. Vad är det för test? Stäng av!